Nu ska vi hälsa på själva ugnarna. Hej, hej. Hej. Vad har du för spännande sikte? Tornsvalungar under... Jassar du? Det ser du där på... De har skitit på här nedanför. Om du tittar på mitt finger, rakt ner. Ja, just det. Och det har ni även runt gaven där. Okay. Jag är ju fågelskådare. Så det är så. Jag har det. Oj, då är det mycket spännande. Ja, det där är kul. Och de vill ju vara under tegelpannor egentligen. Ja, de har hittat de här hålen. Den här, du ser att det är liksom öppet under taket där. Ja, just det. Du ser ett litet huvudstick. Det har vi sett ovanför vår balkong. Ja, vi bor högst upp. Ja. Och då kommer sättarna och full rulle. Ja. Ända in i otroligt. Ja, ja, så skickliga flygare. Ja, och just det där att du... Ja, och hela gäng kan, bara... Att de kan stanna på den här biten. Ja, de bara... Sen, det är märkligt. Sen in bara. Ja. Ja. Jag vill, det är många som är duktigare än vi. Ja, man beundrar naturen. Ja, det är många. Våra sinnen är dåliga, va? Ja, visst är de.